På talarlistan, ordet går till Jakob Dalunde från Miljöpartiet som får ordet för anförande. Varsågod. Tack, herr talman. I ett och ett halvt decennium så har vi haft en politisk utveckling där statens möjlighet att signalspana och övervaka kommunikation av olika syften byggts ut. Miljöpartiet har varit och är fortsatt mycket kritiska till denna utveckling. Men därför är jag också mycket glad över att i regeringsöverenskommelsen tydligt slås fast att regeringen nu ska verka för att stärka rättssäkerheten och den personliga integriteten, både i Sverige men också i EU. Att vända den politiska utvecklingen på det här området kommer vi dock inte kunna göra i en handvändning. Men bland annat så kommer Datainspektionen och den parlamentariska integritetskommissionen göra en översyn av befintlig lagstiftning just för att åstadkomma en sådan utveckling. Herr talman, därför så godtar vi denna skrivelse från regeringen, även om vi skulle gärna vilja se att i framtiden så var den årliga redovisningen mer utförlig och mer detaljerad. I sak så kan man också tillägga att Riksrevisionen haft en del frågetecken när det gäller tillgång och utförlighet på protokollen och andra underlag som ligger till grund för Sions granskning. Och dessa frågetecken bör i framtiden rättas ut så att Sion ska ha bästa möjliga förutsättningar att genomföra sin granskning. Miljöpartiet skulle också gärna se en utökad parlamentarisk insyn i Sions granskning. Därutöver skulle även vi vilja se en redovisning kring huruvida de hemliga tvångsmedlen som vi har, om de är effektiva i förhållande till uppsatta mål och dess syften, i förhållande till de integritetsintrång som sker till grund av dem. Ett annat ärende som vi gärna skulle se att man tittade på i framtiden handlar om Försvarsunderrättelsedomstolens oberoende. Försvarsunderrättelsedomstolen består i dagsläget av en ordförande, en vice ordförande, 6 ledamöter och 6 stycken integritetsombud. Och Sveriges advokatsamfund har i en skrivelse lyft fram att det fortfarande finns utrymme att stärka domstolens oberoende när det gäller hur ledamöterna utses och när det gäller förordnandet av integritetsskyddsombuden. Detta kan vara värt att beakta i framtiden. Så nog finns det gott om ärenden som vi kan ta tag i under den här mandatperioden, herr talman. Och därför ser det också välkommet att regeringen i sin skrivelse framhåller behovet av en konstruktiv dialog när det gäller den här typen av ärenden mellan Sion och berörda myndigheter när det gäller förbättringsåtgärder. Regeringen är även öppen för fördjupade uppföljningar av signalspaningens konsekvenser för den personliga integriteten. Och i skrivelsen understryker även regeringen vikten av att arbetet med att värna rättssäkerheten och den personliga integriteten vid signalspaning och att detta arbete är en ständigt pågående process. Så därför så godtar jag regeringens skrivelse och yrkar bifall till utskottets förslag. Tack, herr talman. Tack så mycket. Och på Jakob Dalundes anförande har replik begärts av Jens Holm, Vänsterpartiet. Varsågod. Herr talman, Vänsterpartiet och Miljöpartiet, vi var de två partier som bar upp FRA-motståndet under 2008 då den så kallade FRA-lagen togs fram. Och vi gjorde det tillsammans med tusentals andra integritetsförkämpar. Men bland partierna så var det våra båda partier som klart och tydligt stod upp och sa nej till den här lagstiftningen. Nu lägger vi från Vänsterpartiet ett konkret förslag om att FRA-lagen ska rivas upp och att den ska göras om. Vi vill inte, precis som vi var helt överens om, vi vill inte att FRA ska ha den minsta möjlighet att spana på internettrafiken. Vi ska kunna vara helt säkra på att internet, där kan vi känna oss fria från övervakning. Nu när vi har lagt det här förslaget så har Jakob Dalunde och Miljöpartiet gått emot det i utskottet. I eftermiddag då ska vi rösta om att riva upp FRA-lagen, och då har fortfarande miljöpartisterna chansen att rösta för att riva upp och göra om FRA-lagen. Tänker ni göra det, Jakob Dalunde? Sen min andra fråga. Jag har ju pratat en hel del om NSA.
Och jag pratade om FRA:s samarbete med NSA. Och att det har framkommit att FRA förser NSA med information som man har hämtat ifrån kablarna. Tycker Miljöpartiet att det här är så okomplicerat och odramatiskt så att det här inte behöver granskas närmare? I andra länder så har man tillsatt separata granskningar om NSA:s övervakningsverksamhet. Men i Sverige så har man inte gjort någonting. Det nämns inte med en enda stavelse, till exempel i den årsrapport som vi debatterar. Varför vill Miljöpartiet inte ha en granskning av NSA:s FRA-samarbete? Tack. Det är viktigt att respektera talartiderna, för vi har en väldigt, väldigt lång talarlista för den här dagen. Jag vill gärna säga det till alla som deltar i debatten. Och nu går det till Jakob Dalunde. Varsågod. Tack, herr talman. Precis som ledamoten Jens Holm inleder så har ju Miljöpartiet och Vänsterpartiet i grunden väldigt liknande ståndpunkter när det gäller den här sakfrågan. Det som däremot skiljer sig är den parlamentariska strategi som valts för den här mandatperioden. Och det är ju alltid så i politiken att man har att välja mellan olika sätt att hantera politiska sakfrågor. Man kan å ena sidan lägga förslag som kanske inte har möjlighet att få en majoritet bakom sig i kammaren, men man kan däremot opinionsbilda utifrån det. Och det är den vägen som Vänsterpartiet har den här mandatperioden. Det finns också ett annat sätt. Det är att konstruktivt arbeta för att kanske inte nå lika långt fram, men ändå nå framåt genom att skapa andra typer av bredare underlag. Och det är den vägen som Miljöpartiet har valt den här mandatperioden. Så vi kommer inte få allt som vi vill den här mandatperioden, men vi har däremot fått med oss regeringen på att ta successiva steg framåt. Och det är jag nöjd och stolt över. Tack så mycket. Jens Holm, Vänsterpartiet. Slutreplik. Herr talman, jag ska hålla mig kortare den här gången. Jag konstaterar då att i eftermiddag klockan 4 då vi röstar om FRA-lagen, då vi lägger ett konkret förslag om att riva upp och göra om FRA-lagen, så kommer vi inte längre att ha Miljöpartiets stöd. Jag tror att det blir första gången när vi röstar i den här kammaren då Miljöpartiet kommer att gå emot att riva upp och göra om FRA-lagen. Och jag är verkligen den första att beklaga det. Och jag undrar verkligen om det är rätt strategi som Miljöpartiet har valt här. Och om Miljöpartiets alla medlemmar tycker att det är rätt strategi. Och inte rösta för att riva upp och göra om FRA-lagen. Tror du verkligen det, Jakob? Tack så mycket, Jakob Dalunde, Miljöpartiet. Slutreplik. Då kan man ju säga att vi har tidigare prövat den strategi som Jens Holm, herr talman, använder och lyfter fram. Och det visar ju tyvärr föga framgångsrikt. Trots all den opinionsbildning som vi arbetade med tidigare så fortsatte ändå även utvecklingen åt ett sämre håll. Nu så har Miljöpartiet genom att ingå i regering kunnat vända utvecklingen åt ett annat håll. Visserligen inte så snabbt, så som vi hade önskat, men ändå tydligt åt rätt håll. Och det tycker jag är ett viktigt steg framåt. Tack så mycket. Replikskiftet är därmed avslutat och vi går vidare till talarlistan. Och då är...